Jag tänkte, jag har lite lyst att spöra dig, Fintore, först. Vad är egentligen mental träning och hvordan definierar man mental träning? Det är väldigt spännande och väldigt tidsaktuellt och stort spörsmål. Så det är lite sån avhängigt av vilken litteratur man det är inte utan tvivel om att alla kulturer och all en form för det mentala. Och det man kan se då är ju liksom hvordan man delar upp hjärnan i flera modeller och den vanligaste modellen är den till Navy Seals, där den Olympiatoppen har adopterat, hvor man snackar mycket om det med inre dialog, det med hvordan man hanterar stress, hvordan man ser fram målsättningar och hvordan man visualiserar. Det är liksom de fyra grundpilarna för den mentala träningsmodellen man har här. Och så har man andra som snackar om det med relationer, man snackar om intern fokus, extern fokus, hur social kontroll, är du ett miljö där alla pressar dig eller låt oss säga så får vetter ganska stilla, visst hade jag haft någon stöd av någon runt sig så hade det varit vanskligt kontra om han hade haft någon som hade lagt all maten för jag vaska kläderna, ikring. Så sociala kontrollen då. Så mental träning går helt i bund och grund på det att skapa goda vanor som är med på att skapa en disciplin som gör att man har en form för självkärlighet. Och jag liker att säga det att disciplin är den bästa måten för självkärlighet. För när du är glad i dig själv så tar du vara på dig själv och motivation vill komma och gå. Men är du mentalt stark så vill du ha en god disciplin. Det är dagar då du är sliten, du är kanske inte så keen på att gå på träning, du har ont i kroppen. Du stiller upp, du gör detsamma, du dytter den kyllingen och risen. Du gör det gentagande ting som kanske är kedliga. När andra mer fristande mat kanske frister mer då. Så det är kanske ett enkelt svar, men att det är flera pilarer och någon vill kanske på något sätt ha någon pilar som är mer centrala i deras motivation och disciplin, medan andra har kanske helt andra ting. Man motiveras kanske av pengar och extern validering, att man får mycket likes på Instagram och uppmärksamhet, medan någon bara har en väldigt stark drive i sig själv. Och alla vill ju på ett eller annat tidspunkt knäcka. Ingen som klarar att hålla gående för alltid. Liksom, man, så därför är det viktigt att man klarar att bygga och ha flera knaggar att hänga sina mål på. Och det är därför man pratar om det med målsättningar, men också ha små delmål så man hela tiden ser små segrar på vägen i den långa resan. Så är det liksom en annan ting som man kanske snackar om, liksom det med Jostein och säger till Vetle, kanske du ska göra det 25-30 år till. Så är det processen och resan man snackar om och inte själva konkurrensdagen. Att man då kan njuta vardagen, man kan njuta de tunga öknarna och att man, så som man säger, då, vad är liksom lyset utan mörka? Du har haft de kipa öknarna, de kipa dagarna, du har stappat dig mat, men så har du dagar där du då plötsligt är lite på överskudd, du har de goda dagarna, lyser ute, du har mer överskudd, du sover bättre, du gläder dig till konkurrensen, du börjar att se att formen strammar sig in. Så vill man se de små segrarna och då är det lättare att liksom, i det stora bilden och ha något konkret. Så ja, ett stort svar, men det tänker jag syns är mental träning, för det är väldigt individuellt vad som triggar dig och vad som får dig till att faktiskt genomföra och komma närmare dina mål.